I den här genomgången ska vi göra uppgiften för vilka värden på x gäller. Och då har vi 12 och så ska då 2x plus 5 vara större än 12. Och sen så har vi att det ska vara mindre än eller lika med 34. Och då har vi liksom att x:et här, det har ju näslats in emellan två olikheter här. Men vi jobbar precis som vi gör med ekvationer. Vi jobbar med balansmetoden, och är det så att du har glömt det, kolla på min hemsida dallasmatte.se så löser du det här med balansmetoden. Så då måste vi ta minus 5 först. Vi vill ju enbart ha x kvar inne i mitten här. Och då måste vi ta minus 5 men på båda sidorna här om olikheterna. Så 12 minus 5 det är 7. Och så har vi att 2x ska vara större än 7. Men det ska vara mindre än eller lika med 34 minus 5 som är 29. Sen så vill jag ju enbart bara ha 1x här inne i mitten i detta område. Och då så dividerar jag med en 2 och då måste jag dividera med 2 överallt här. Det vill säga då får jag 3,5 som x ska vara större än men mindre än eller lika med 14,5. Där har vi löst detta nu. Det vill säga vi jobbar på, får vi jobba, om vi har detta, x ska enbart vara kvar i mitten. Och då måste vi jobba med båda sidorna om olikheterna här.